Hej allihopa! Så, just nu är det väl tid på morgonen. Jag tänkte göra en liten så här room tour. Nu medan jag har chansen och det är städat. Och så, just nu så bor jag i West Hollywood. I ett väldigt, väldigt bra komplex nära La Brea Park. Jag älskar det här komplexet, det är typ ett av de finaste jag har bott på. Kvaliteten är väldigt bra, för amerikansk kvalitet då. Jag betalar ungefär $600. Boendesituationen är lite konstig tycker jag. Uppdelningen är väldigt konstig. När jag berättat det för andra folk så sa de bara så här, va? Vad snackar ni om? Varför har ni gjort så här? Jag vet inte riktigt. Men just nu så delar jag rum med en annan tjej. Vi bor 6 stycken personer i den här lägenheten just nu. Jag skulle ta ifrån, men ja, jag tänkte visa er lite hur jag bor i West Hollywood i LA för $600 ungefär. Vilket är jävligt billigt för det här komplexet, men det har som sagt blivit ett litet misstag. Så, jag står precis utanför innanför våran dörr till mitt rum här som jag delar med en person. Och jag tänkte göra en liten roomtour och visa där jag bor. Så här är då där jag bor. Här är min sida av rummet. Och ja, där är den andra personens sida av rummet. Men ja, här är min säng. Jättemysigt tycker jag. Och här är då ja, min resten sida av rummet, eller vad man ska säga. Vi har en liten byrå. Ett till nattduksbord där jag brukar ställa mina väskor. Jag har sagt mitt säng, ett till nattduksbord. Och ja, här har jag då packat ganska mycket. Jag ställer just upp en ställning här. I nedersidan av mitt rum. Där jag har hängt kläder för när jag har gjort fotograferingar. Alltså bara för att se dem och se liksom hela temat på själva fotograferingen. Och så. Ja, som sagt. Så här är min resväska. Lite saker som jag har packat för jag ska precis flytta. Och sen har jag en liten hörna här då med skåp. Likadana ut uppe och nere. Det har jag haft fullt med saker som jag tagit bort nu. Så. Ska vi se den här sidan av rummet då. De går in i en liten hall. Så här ser den ut då. Från den här sidan. Klädställningen. Och min lilla, vad ska man säga, byrå. Typ där jag har massa grejer. Skolsaker och så. Väskor. Jag har sagt min del av sängen. Den här personens del av sängen. Ja, rum. Yes, jag tänkte göra en liten överblick här i alla fall. Jag kanske går upp på min säng så man kan se. Så här brukar jag ligga och chilla. Där är dörren då. Och så en min rumskompis klädställning. Och, ja. Och där är då våra garderober och vägen in till toaletten som jag ska visa nu. Så, ja som sagt. Så här inne är då vårt sovrum. Och sen så finns en liten gång in till toaletten där det är en garderob. Och så. Så det är här man går in. Garderobsdörrar på den sidan. Och garderobsdörrar på den sidan. Det här är då min sida. Lite mindre garderob, men jag har också de här skåpen här då. Ja, det var hon som fick välja först. Så. Ja, här är en garderob som jag inte tänker gå in på. Ja. Och här är en spegel då som jag ställde in här som var i vardagsrummet förut. Ja, som sagt. Jag kanske går in på min garderob lite. Jag har packat ner de flesta kläderna jag har. Men ja, så här ser det ut. Nu brukar jag tycka om att se storlekar på saker. Och jag har ställt in typ så 2 stycken byråer här. Så om det låter någonting så är den här lampan som är sjukt läskig. Men ja, så jag har gjort så här. Att jag har ställt... Ja. Byrå där och hängt lite kläder där. Jag hade så sjukt mycket mer grejer förut. Och sen... Om vi ska öppna då. Det är jag som jag knappt ser. Jag kan inte se hur det just nu eftersom jag håller på att flytta. Och sen här är den andra sidan. Den här sidan har jag typ packat ur redan. Och så lite hylla där uppe. Ja, plats att hänga här. Och sen här är då byrå eller plastbyrå. De är ganska bra för de kan man flytta väldigt lätt. Ja, som sagt. Hennes del av garderoben och min del av garderoben. Sen, då efter våra garderober, så kommer man in här till vårt badrum. Och där hänger min cheerleading-uniform och vädrar av sig lite grann från eventet vi hade igår. Och så blev inte helt fullt ut. Men, det är kul. Okej, så här kommer man in. Väldigt mycket grejer här. Min tvättkorg som är helt full. Jag behöver helt klart tvätta kläder.
Och sen så kommer man in här. Här är våran, ja, sink. Eller, ja, handfat. Här är min sida då. Här är den andra personens sida. Och stödsaker. Ja, som sagt. Inte så jättefancy fancy. Jag brukade faktiskt ha med grejer här innan jag började typ såhär flytta och hjälp. Och så jag brukar ha mina grejer helt fullt där. Nu har jag två nissärer och lite. Jag vet inte om ni tycker att det är intressant att se. Två nissärer. Och så. Ja, så här stort är badrummet om man vill se en person som står i badrummet. Och så, hallå, flyttkläder på mig. Och ja. Men så här, efter toan så kommer man in då till våran lilla dusch. Den är inte jätteliten faktiskt, den är ganska stor. Där. Och där har jag en liten byrå med mina saker. En liten påse som jag håller på och packar med inför flytten. Ja, där är min roommate sina saker. Och hon har även sina saker här på dörren. Hon fick dörren när jag fick den här. Och så. Ja. Men som sagt, ja, här är mina saker. Här är mina handdukar. Ja, och i duschen. Då ser jag helt ut som en helt vanlig amerikansk dusch. Här är mina saker. Och så resten är inte mitt. Ja. Det är typ så badrummet ser ut. Inte mycket mer än så. Jag behöver tvätta mina kläder. Och ja, jag vet inte hur mycket mer av en bra överblick man kan få av det här. Jag kanske kan öppna dörren så man ser ut i, ja, sovrummet lite grann. Jag tycker det är faktiskt ganska, det är ju en väldigt bra storlek, speciellt för den här byggnaden. Och så, ja, där är min sida av sängen. Ja, i alla fall. Och som sagt, här är in till badrummet. Men jag kanske ska backa upp lite grann. Så ser man helt och hållet här. Det är många som, av er som tycker om att se, alltså vill veta hur kvaliteten på saker är i USA. Och det här är faktiskt en ganska bra hus som är bra kvalitet. Och så. Hallå igen. Så. Ja, det var typ allting det jag hade att visa det här rummet. Ja, hoppas att ni tyckte om det. I love my sida av rummet. Tycker det är jättemysigt och sådär. Och så älskar verkligen den här byggnaden. Och så hoppas att vi får flytta tillbaka hit någon gång. Eller till någon liknande. Och så, ja. Nu tänkte jag visa vårt vardagsrum. Här är det allmänna rum. Alltså så. Som sagt, det är väldigt stökigt. Jag har jättemycket flyttlådor här. Men ja. Jag ska visa en översikt först. Så här är då matsalen precis när man kommer in. Soffan, vardagsrummet och sen så är köket. Och jag måste be om ursäkt, det är jättestökigt här. Det är typ aldrig någon som tar undan någonting efter sig. Jag har så sagt som ni kan se köket, så jag tänkte inte visa köket jättemycket som det är väldigt stökigt. Eftersom ingen tar ansvar och tar undan efter sig. Men det är ganska okej ändå. Där inne i vårt rum. Där är trappan upp till loftet där en tjej bor. Och där är vårt rum. Och där är rummet in till de andra tjejernas rum. Där jag bodde typ första månaden när jag bodde här. Och så, som sagt. Soffan. The fireplace, som jag inte ens vet om det fungerar. Jag har ju som sagt jättemycket lådor här. Jag ska ju plötsligt flytta mina lådor. De där Amazon-lådorna är inte mina. Här är mina flyttlådor. Och sen så. Resten av mina flyttlådor. Och här ute var en balkong som jag också ska visa. Men som sagt. Ja. Det är inte jättemycket att visa. Det är jättestökigt så. Ja, det är lite svårt. Så. Men ja. Här ute är balkongen. Kan vi se er. Och så. Så jag har som sagt, här kommer ut då. Här är mitt deras rum. Ja, som sagt, här är det också jättestökigt. Här är jättemycket grejer som
ja, deras för detta rum, roommates har gamla stolar och så. En utegrupp. Någons cigaretter. Men det här är jättefint i alla fall. Alltså utsikten från den här balkongen är så härlig. Jag älskar den. Så gott vän. Där nere kan man se lite poolen lite grann. Här är typ lobbyn, klubbhuset. Eller vad man ska kalla det. Så det här är ju absolut underbart. Alltså. I love it. Det här är Park La Brea. Jag tror att i... Vilket hus var det? Jag tror är det där huset brukade min kompis Nina bo förut. Ja, lite så här nostalgic eller något sådär. Ja, där är grinden. Där nere. I början av Park La Brea. Lilla gången här nedanför. Som man kan se där i gymmet. Det var en ingång. Ja, men det är sjukt fin utsikt i alla fall. Även fast ja, det här kanske inte är jättefint. Alltså så. Men ja, där var vår lilla balkong. Inte jätte, inte fint, men ja. Som sagt, och här är vardagsrummet då igen. Och typ köket och allting. Så igen, köket. Sen leder det till vardagsrummet. Soffan. Och bordet. Och här som sagt har vi en garderob där vi har alla skorna i. Och så. Jag har lite skor där. Och så. Ja, som sagt, jag kan ju bara meddela att inget av det som står framme är mitt. Verkligen ingenting. Vad det har stökigt. Men ja, det är väl typ så det är att bo med folk. Alltså det är ju faktiskt inte jättestort det här stället. Det är det ju inte. Men jag vet inte om man kan få sig någon sån här storhetsöverblick typ. Över här. Så, men rummen är ganska stor i alla fall. Ja. Så jag tänkte också visa lite så här komplexet där jag bor. Här är den byggnaden som vi bor i, där man går in. Och där borta är gaten. Men jag tänkte visa lite så här på området här där vi bor. So here is the gate where you come into the building. Så här kommer man in från grinden. Så kommer man till poolen och jag kuts in. Alltså det här komplexet är så sjukt fint. Alltså jag är jätte, alltså ledsen att jag ska flytta härifrån specifikt. Men ja. Alltså jag hoppas att jag kan flytta tillbaka hit. Alltså det är ganska dyrt att bo här. Men det har ändå fungerat eftersom vi har bott så sjukt många i samma alltså lägenhetsbyggnad. Och sådär. Sådär. Som sagt, det är ett väldigt, väldigt fint komplex. Liten cabana tror jag att det kallas här. Några toaletter och duschar. Där de också poolhus. Jag kan kolla lite och se. Den här vinkeln. Så sjukt fint. Jag älskar att simma här på kvällarna. Det är så sjukt härligt. Typ perfect LA. Här är klubbhuset då och våran kaffemaskin som jag typ alltså överanvänder så sjukt mycket att man kan alltså ta kaffe här. Vi har ett kaffeprogram som sagt så att jag använder den hela tiden. Här har vi bland events, här med den bardisken och sen så finns det en liten lounge area här. Sjukt fint. Här har vi ett kontor. Och sen typ konferenser som man får använda. Och sen där finns det printer som man kan använda också helt gratis. Här är lobbyn. Jag ska gå till gymmet nu. Ja, här har vi gymmet. Och det här är också någonting jag har använt jättemycket. Det liksom har varit perioder där jag gått till gymmet varenda dag. Och det är så sjukt skönt. Det brukar inte vara så jättemånga här inne faktiskt. Så där finns det vikter. Träningsmaskiner. Speglar. Crosstrainer som jag använder mest. Och så. Ja.
Så här ser det ut, mitt älskade gym. Som jag kommer sakna jättemycket. Och man har jättefin utsikt här också. Ner till poolen. Här. Upp till andra byggnaderna där på La Brea. Så...